åker de inåt för de sitter fast här. Så jag måste liksom, och då, vad som händer då, att då drar jag dem mot mig. Så om jag bara tänker liksom ner, då ställer min fysiska liksom situation till. Så jag måste liksom anpassa det till att komma ner här. Sen finns det en annan problem och det är att jag vill gärna kasta och då börjar jag krocka med dem. Då börjar jag liksom gå in i dem. Så jag behöver liksom, om ni bara står, jag behöver liksom verkligen se den här rörelsen här. Och den är ibland lättare att se på sidan om. Den är svår att se framifrån. Men ni börjar hitta den lite grann. Och sen är det ett bra tillfälle då att förstå att kasta med armarna går inte. Så jag måste ha tillbaka foten. Den är otroligt viktig. Och om det är en av de här som håller i er så är det också viktigt att man inte flyger med. Det fanns ju en till. Nu har jag liksom lurat in den här, men annars så finns det. Så jag måste liksom kunna, så att de inte kan dra mig. Då är det bakre foten lösningen. Så får vi en slutposition. Prova några till.